att fucking Jorge, lilla horunge. Kommer aldrig få veta din fitta. Då kommer du dö, eller hur? Betyder hans liv mer än ditt liv? Ska du säga nu vart han är? Lilla horunge. Va? Vart är mina fucking pengar? Vart är Jorge? Du vill inte snacka, okej. Okay. Tjena mannen, Joel har stuckit. Va? Hur då? Ingen aning, jag trodde han var död men... Men du skulle klippa honom, vad fan är det? Hur fan kunde han vara sticka? Ingen jävla aning, den här snubben är fucking Superman. Nej, lyssna. Yes. Låt mig få, jag ringer upp honom, okej? Jag snackar med honom, okej? Perfekt, perfekt. Skynda dig, skynda dig. Ja, yes. Jag gör det nu. Ha det bra, tjur. Armando, allt bra eller? Att ens våga fråga det, va? Lugnt, jag kommer med peace. Det som har inte har hänt, jag är för att snacka. Vad fucking peace? Fucking peace säger jag! Lyssna! Jag kommer med fucking peace, okej? Okay? Sätt dig ner så ska vi fucking snacka! Kom igen, vi sätter oss. Vadå peace? Vad fucking menar du? Ja. Lyssna. Den här Joel, han har svikit mig. Jag kan inte lita på honom. Jag vet det vi gjorde, det var fucking asdumt. Tro mig. Det här är mitt erbjudande. Jag kommer att ge dig Joel. Min bästa vän. Plus 40% på det och jag går fri. 40% av 20 miljoner. Va? Varför skulle du svika Joel? Privata skäl alltså. Jag kan ge dig detaljerna lite senare. Jag vet att det kanske är svårt för dig att lita på mig. Lita inte på mig. Ladda den och skjut. Det är ditt val. Hallå.
Vad fuck är du, Joel? Nej, jag är på ett hemligt ställe. Jag måste ligga lågt efter det som hände. Vadå ligger lågt? Vad fuck snackar de? Vad har du gjort? Jag vet inte vad som hände. Mannen fucking Armando hittade mig. Han torterade sönder mig. Han borrade mitt knä. Slog mig fucking helt blodig. Va? Ja. Någon har golat. Vänta. Tror du jag har golat? Tror du skulle svika dig? Jag har känt dig fucking 16 år. Vad fan, du är min fucking broder. Fucking beter dig. Nej, det är fan sant. Vart fan är du? Jag kommer direkt. Jag är på Skeppsbrovägen 95. Kom hit. Kolla så ingen följer efter dig. Tja. Jag kommer hitta Armando. Jag kommer klippa honom för allt han har gjort. Från mig. Jag vet att du kan sånt. Men personligen så kommer jag slita in nerven. Förlåt för allt, bror. Jag borde ha funnits där. Bara förlåt. Och nu. Armando, vi är här nu. Ja, vi ses om 5. Nu på knä i fitta. Nu väntar vi på Armando då. Fan, det här för ställe är helt seriös. Tro mig, det är ett bra ställe. Är du säker? Ja, tro mig. Joel. Kom the fuck you! This time is different. It's not like the times before. But I cross my heart. Eller förresten. Behöver jag ens räkna? Nej, lita på mig. Är du säker? Jesus, what should you do? Put your damp on that knep on them, okay? Keep my anger at home. You better bless these wicked hands. Will you experiment? Yes. Cause they got a mind of their own. Me ring it in one way, you're in a hand. Go downtown. Devil whispers in my ear. Time for your curtain call. So I dress myself on up with alcohol. Step aside, step aside. Oh, let the whisper go. Hey, just don't lura dig, förstår du? Get it on!
get it on! Fuck you, pissed me off! Jorge! Joel, min vän, ifall du löser det här så har allt gått enligt min plan. Och jag vet att du känner dig bedragen och att jag har svikit dig. Men du vet att jag aldrig, aldrig skulle svika dig. Jag kunde inte berätta för Amanda hade märkt. Och jag hoppas att du kan förstå och förlåta mig. Shit, alltså. Känt dig 16 år. Fy fan vad tiden flyger. Jag hoppas att du tar hand om dig själv och inte gör några dumheter. Se till att ta hand om min familj, hermano. Vi ses snart igen. I can see the darkness through the cracks. Daylight fades.